Hej, nu lanserar vi e-tjänster. Våra e-tjänster ska underlätta till självservice dygnet runt. Hur hittar jag e-tjänsterna? Gå till www.skuru.se, välj e-tjänster. På din dator eller med din mobil. Vad kan vi hjälpa dig med idag? Sök en tjänst här. Eller välj tjänst via kategori. Fyll i dina uppgifter. Signera med din e-legitimation. Klart! Kontakta oss vid frågor. E-post kansli@skuru.se eller telefon 0411 53 60 00.